Ja, jag filmar ju. Mm. Ja. Vad säger du? Sjunger du? Håller på att äta upp händerna. I must go. Ja. Varför är det en grön ruta, mamma, på telefonen? Ja, men det är den som fokuserar där då. Ja. Det är på hela Malcolm. Ja. Ja, ska du prata då? Där är brorsan. Malcolm, ja. Hej. Ja, vet du. Ja, hej. Ja, inte så glad. Ja. Får du med hela honom? Nej. Du kan vända på kameran också. Visar du? Visar du? Mm. Ja, är du så glad? Ja, är du? Ja, är du så glad? Hej. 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 Kili, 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 kili. Hej, kili, kili. Hej. Kan du sluta?